Well, now everybody's gonna have religion and glory. Everybody's gonna be singing that story. Vi är på grissafari och nu ska vi embarkera en bil här. Och så ska det bära iväg med det första gänget. Vi får väl åka här i åtminstone två omgångar. Alltså man har frigående grisar. Man håller dem enligt de så kallade kravspecifikationerna. Hej med er. Vi kommer efter så småningom. Här har vi en gylta. Sugga. Hög. Oj, oj, oj. Titta vilken var de bökar. Men man får nästan ha digital kamera så får man kryssa av på datorskärmen. Lite oro i hörnet. Ja. Om jag sitter någonting så här. Det är jättemycket. Jag har väl sju med. Förhoppningsvis har vi. De har ju lite större ögon. Boskapstrampade och tomma fält. Ja, det är det.